Hur läkt allesammans, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny video. Och idag hade jag tänkt att köra en Hunger Games med subs. Så jag, som ni säkert ser, har jag gjort ett team här med massa prenumeranter. Och jag hade då tänkt att försöka vinna en Hunger Games. Och ja, den här gången hade vi tänkt att köra en lite annorlunda taktik än de förra. För de andra brukar vi köra Tower Team. Så det vi ska göra idag är att vi ska bygga som ett hus. Och i huset kommer vi ha massa traps. Och ja, vi kommer då ha hus. Vi kommer bygga då ett hus som är, jag vet inte, koordinaterna, de har skrivit det här. Ja, 200 minus 200. Så ja, vi får se hur det blir. Vi har massa olika kits så att vi ska kunna fundera med trappen och lite sånt där. Men i alla fall, jag kan börja. Jag ska bara kolla hur lång tid det startar. 54 sekunder. Så om du skulle vilja vara med i en HG med subs, så är det väldigt lätt. Det enda du behöver göra är att prenumerera på den här kanalen och gilla den här videon och kommentera ditt Minecraft-namn och typ lite så här, vilka kits du har och sånt där. Så jag vet på ett ungefär vilka kits du har och sånt där, vad vi kan köra i så fall. Så kommer jag förmodligen välja ut liksom, ja, några som har kommenterat. Och ja, jag sitter i Teamspeak, på min Teamspeak-server som du också kan göra, IP finns i beskrivningen. Och jag sitter och pratar med alla här prenumeranter här, så jag har mutat dem nu, men jag kommer unmuta ljudet. Så ja, vi kör väl då helt enkelt. Så nu får ni höra. Hej grabbar, nu säger vi hej. Hej grabbar. Hej. Vad är koordinaterna? 200 minus 200. Plus minus. Vänta, vem är det? Yes. Vem är det som spammar? Plus minus killar, plus minus. Vänta. Men skit i det, spring bara. Det är F2, F3 va? Yes. Är plus minus eller minus plus? Plus minus. Plus minus. Ja, i alla fall. Vi kommer upp. Yes, här. Jag kommer att spela som kittet, vad heter det? Fisherman. Hallå, Sappen inne. Ja, det är bra, han var kompis. Det är klart jag är inne. Eller det, men vänta, typ... det går bra med Sappen inne. Det går all... Liksom, varför skulle han inte inne? Han är så gullig. Jag kommer också att, vet du, gå igenom vad alla heter och sånt. Men ni kan också läsa här på sidan, vårt team Macki. Som vi har. Macki! Oj, jag måste göra det. Jag gör en Macki. Där, Dream Monkey join. Och på fishman penis också. Åh, helvete vad nice. Ja, okay. Vi tar honom tillsammans. Han plus vi tar honom tillsammans. Usch. Hallå, ska vi bygga i Mesa Biome? Det är det som heter. Nej, men hallå, vi bygger bara här ute. Vi kan bara bygga här ute. Vad han heter? Han heter Maneger 03, fett cool. Maneger. Ja, där kul. Ja, vi bygger här istället. Det här är mycket bättre. Maniga. Kan jag lava trapp också? Killar. Vad är Negolna? 100 minus 100 minus 200. Här jag skrivit T-shirt. Prata inte det samma, pratar ju jävligt bra förslag här nu. Helvete. Allihopa går. Okej grabbar, vi är träsvärd så vi kan döda folk som kommer. Hej. Alltså ni vet att vi är väldigt nära 0-0. Jag vet vad jag sa till dem, men vi Men alltså det är bra. Det blir intressant. Det är roligt att kolla på. Vem är Lumberjack? Vi kommer sluta med typ 3 pers vart och blåsa samman. Jag är crafting table. Nej, gör du. Gör crafting table. Hallå grabbar, det är typ inga som är här. Nej, men det är bra. Men alltså, alltså ingen var team. Jaha. Här Dream Monkey. Ta ett svärd. Ta ett svärd. 58 är inte med i vårt team. Ta honom! Ändå? Vänta, är han med oss? Jag dör! Vart är ni? Okej, kom och killar. Muta om ni blir killade. Är det någon som är med oss? Vänta. Toros! Men hallå, varför springer inte alla bara till koordinaterna? Eller hur? Är det alltså med oss? Nej, det är inte. Vi tar nu. Adjo. Vänta, grabbar, alla spring till de här koordinaterna. Jag vet inte. Hallå, alltså, varför är det bara jag, Zap och Dream Monkey som är här? Kom och titta här! Jag är här! Ay, shit! Nej, Sampe! Alltså, kom och killa, muta om ni... Hej, alltså, vart är de andra? Jag fick ner en lava, en good fight, hej de andra. Hallå här, Viker, eller vad det nu heter. Okej, vet du det, Niklas, Tampe, ska ni skaffa lite wood? Vem är det som, tack. Aj! Här får ni wood. Hörrni, sluta slå. Men jag har skitlåg HP. Här samman. Jag har ingen slår HP. Tack. Ingen slår mig. Vad gör du, Dream Monkey? Jag vet inte. Okej. Skulle du ha lågt HP? Grabbar, Hampus, kom nu, vi måste samlas. Tappen, skulle du ha yxa? Alla, jag har yxa. Sluta prata i varandras munnar. Ja, i alla fall. Kommer du? Vilket kors kommer du? Vänta, Niklas, eller kan... Ja,
Talon tar det rätt. Så att du får hjälpa mig att bygga. Jag trakasserar dig. Du får inte prata när Samuel pratar eller någon annan. Ja, det är nu. Vi kör på Ampus. I alla fall, det vi ska göra nu, vi ska bygga ett hus med massa traps. Jag kommer visa hur vi bygger det och sånt, så ni kan också testa på det här med era kompisar. Det är väldigt, det är riktigt, riktigt nice. Det är riktigt nice. Jag tycker själv att det är riktigt, riktigt nice. Och helt enkelt liksom. Hallå, har du bara en kulti? Riktigt, riktigt nice, helt enkelt. Vad ska vi med flyttet? Hallå, Lambert! Ni lämnar mig! Kan man få lite tröd? Vi har en liten natt här. Vänta, vem är jackepacket? Det är jag. Det är bra. Killar, om... Oj, shit, vem är här då? Aike loggade ut. Aike vill inte vara med längre. Hans internet kraschar ibland. Åh, ikon. Kommer han tillbaka eller? Ja, jag tror det. Nej, jag... Hallå, jag kan... Vänta. Får jag lite trö så jag kan bygga? Här, ta här trö. Jag kan stöta. Ampus, ta det. Ja, men vänta. Jag behöver lite mat nu. Jag kan inte sprinta. Jag har mat, vänta. Ampus, vad gör du? Du får ta bort det. Ja, han har nej, det får vara en liten mur här till dem. Nej, kan de hugga bort det? Men Zapp, vad gör du? Åh, Zapp, du har byggt fel. Jag får mat. Nej, men som vill ha mat. Zapp, vi måste ha så här emellan. Ja, bra, det är bra. Jag behöver mat. Niklas? Hampus! Jag får trä. Mat. Jag behöver mat, kommer till VK. Okej, killa skrik inte så mycket, okej? Om det är någonting viktigt så säger jag. Aiker, han blev disconnectad. Nej. Vänta, jag har till pro-konto, tror jag. Och så vill ha mat. Någon som behöver mat, säg disk. Ja, där vart han. Jag behöver mat. Exilater behöver mat. Nej, men du. Hallå, kan hon ta bort det här trät? Någon som har sen... Hampus, vad gör du? Du bygger fel! Vilket du bygger fel, Hampus! Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du. Du får ta bort det, Hampus. Men det är lugnt. Men om vi sten också tar bort det. Alltså, det är bättre om jag bygger... Alltså, någon hade byggt här, så då trodde jag också liksom. Ja, det var Zapp, men de började ta bort det. Ja. I alla fall, så här kommer vi bygga då. Vänta, jag ska bara... Men måste... tanken är att man inte ska ge folk i hål. Jag ska bygga den här. Varför är du sån där grej? Jag vet inte, jag behöver lite food. Men det är stolet! Kolla! Stolet! Kolla! Sampe, kolla på mig. Nej, du har stolet. Mat. Behöver du mat? Hallå, stolet, vad är du för kit? Ja, vänta. Jag kan gå igenom i alla fall vad alla heter. Vi har... Dream! Vänta, här har vi... Vänta, what the fuck? Vad fick du därifrån? Lite extra, men jag ska. Ja. Vi har Crazylt 99, Trollet 321, 23 Viking, vi har Dream Monkey, nej, ja, Exilator 24, typ Dream Monkey, Mimic 01, Kevin Dark Angel, Vic Herr, Explosive P. Hallå, är det Dickhead? Dickhead, Jackepacke 1, Iker X8 som dog, vänta, vilka är det med? Sappen PP, Lil Chippies. Lille Chips, har jag glömt någon nu? Och liten katt också. Ja, fan. Va? Hallå, vet du dig, Sampe, muta på en sekund. Hallå, Lille, vad gör du? Det är fett att inte Pontus är skräktad. Vem tog mitt gula block? Men vill du ha det, Sampe? Okej, tills på Pontus kommer komma in här. Ja, men... Du ska inte ha det. Ja, alltså, kom ut så kan du om det var Jimme, då säger jag bara en sak, men det tar vi efter. Kom ut så kan du få ha armen här ute. kom in istället. Hampus? Ja? Vänta, jag ska visa nu, vi gör en trap här då. Vänta, oj. Kan du... Här, stegarna. Här kommer du göra en trap, och för att liksom veta att det är en trap, mycket lättare så tycker jag att ni borde typ fixa runt så här. Ja, vi har kört den här några gånger, vi har försökt räcka några gånger, så sätt så här trä runt så ni vet att här är en trap. Hallå, ja. Lambern, kan ni lägga lite? Så där gjorde han då en demon trap, boy. Vad gör du? What the fuck? Oj. Så där gör man. Varför blev det ett öga där? Eldemil här! Vart? Vart? Alla bara rusar. Vart? Där! Här, vi har en trap klar, han kommer dö i den. Det här är bästa trappen, det är jag, kolla på mig. Akta! Det här är bästa trappen. Om man går in. Kolla nu! Här, akta, låt han komma hit. Nej, fiskar ni inte. Vad gör du? Men vad gör ni? Vad gör ni? Vad gör ni? Är ni viking? Alltså, ni är dumma. Alltså, vänta. Jag har en on the hook. Jag har en också. Kör Sampe! Nej! Nice. Vart är han? Ben! Han lagger ur. Benslick! Vart är han ens?
Han laggade hur han stack, men... Boom, boom, pow, kom men alltså, hörni, alla kan inte springa ut när någon kommer, det är sitt... Nej, eller hur? Okej, men nej, Hampus, vad gör du, Alltså, Hampus... Jag bygger tå! Nej, men Hampus, nej, förlåt! Kommer, vi kan inte hoppa nu. Nej, ja, jag är värsta fuskbygga, jag tänker på det. Hampus är inte råbygga, alltså, det är bananer. Hampus, när man hoppar så kommer man... Han är igen, Sampe, han är här! Var? Där borta! Men alltså, det kommer ändå inte gå, Okej, alltså, vi bygger fler trött. Hjälp mig inte sönder här, jag verkar ganska dum i huvudet. Inte där, Sampe, inte där, det är för nära. Ja, men vi tar bort de här kistorna. Alltså, Kaptin, kan man få lite bröd, eller? Ja, vem behöver bröd? Vi har en till, bom, pow. Vem behöver bröd? Hallå, Rolle. LDM, eller här? Shit. Bra, Exelator. Akta! Kör. Yes, det fick han. Jag har en till kille här. Hallå, bom, bom, pow där. Offra mig till laget. Vi trusar lite mer mot... Vem dog? Dreamoxy? Döda bombom pow! Det är ju fan en kille här! Gå inte på honom! Sappe, gör en till! Sappe! Vi hinner inte, vi dödar bara. Vi dödar bara en kille. Han är stompe. Jag fischar ner honom. Cellrådetag. Jag fischar ner honom. Jag har Iron sen. Naaa! Vad äckligt! Vänta här, jag fischar ner honom. Jag ska ta honom. Men nej, Sappe, akta. Jag är stompe. Jag kan... Sampe, jag har en trap klar! Stöd han! Hörni, jag har en trap klar! Här borta! Sampe, jag har en trap klar! Vänta, men vänta här. Nej, jag vågar inte! Sampe, jag fixar, jag är för fan. Ja, bra. Slå han. Eller har du bröd? Bra där. Är det någon som har sten också? Jag har bröd. Vi försöker få hon. Hallå? Ja, men i alla fall, där fick ni se hur vi tog ut en kille i alla fall. Vi ska försöka få ut... Hjälp, Sampe! Vi ska försöka få ut flera också. Jag tror att han har sups. Han har sups. Vem jagar vi? Vänta, vi går till min trap och så gör vi min trap. Okej, Sampe, kom! Hörni, var beredda. Okej, den hackar jag på. Vänta här. Låt han försöka få honom att komma hit. Men här, vänta, har du gjort en trap här? Nej, men Sampe, ska jag bygga en lång trap? Vart är den andra trappen då? Ja, här. Oh shit, jag kan bara... Oh, nice. Hallå, det finns ju gräven här. Hallå, Kalti, jag behöver mat. Vänta, försök att få honom så att han kommer hit. Vem behöver? Vänta, Kalti, jag behöver mat. Trollet. Vänta, vi gör så här. Vi stänger för... Vet du vad vi gör? Vi gör så här. Så, nu kan man hoppa här. Bra. X-Blaze, vad går du på? Vänta här, vi... Hampus, kom tillbaka. Okej. Men snart har allt mitt trä som är i min kista. Stämpe bakom dig, ta subs. Ja, jag tror det var Hampus faktiskt. Vi tar bort det här. Big time. Vill du, Niklas? Ja, men i alla fall, vi ska göra fler sådana traps. Fan till. Crazy team. Vi kommer göra fler såna traps, vi kommer göra typ fall damage och sånt där också, så det är inte bara... Det är det för att gå ner i någon nu, jag är fan... Nu ser man inte den här trappen så tydligt, jag tycker vi sätter en block så här. X-Blaze. Ja. Jag håller koll så att du inte går ner. Nej, kom! Hallå, är du Fisherman? Kolla. X-Blaze, kom. Här, troll. Här. Vad rädd jag blev. Kom. Ja, men vi får se hur det går i alla fall. Han är här. Vem? Back. Vem är här? Vi kan fixa här. Pressure plate. Vem är här eller vadå? Jag måste fortsätta bygga det här. Här. Kevin Dark Angel, fortsätt bygga tak. Okej. Okay. Vad skulle jag göra? Ja, vi skriver slash help. Okej, akta. Hallå, jag når inte. Vänta. Det har gått 12 minuter. Flytta. Hampus! Hörni, akta er. Akta. Mecha inte gå upp här. Kom. Det är nu den här trappen klar. Du ska få jättefina grejer. Hallå. Oh shit! Dappen har minat full iron. Va? Det är alltid någon som gör när vi spelar Hogwarts. Ja, någon som såhär drar ifrån stället och bara såhär. Åh men tja, vi kör en mining game. Han är här. Vad gör han? Nej. Ey, ge lite armor. Jag ska inte duktig. Okej, Sapp, det var ganska onödigt, vet du vad? Jag vill ha hur skulle jag veta att det fanns en... Ja, okej, Sapp, muta din mic. Jag kan muta dig bara. Hallå, Vicker! Den är alltid mutad. Så. Han låter fett. Vicker!
Vilket ge Sampe all armor. Jag får jag brusa mig. Jag fick han lite armor. Ska överleva. Ge mig. Ja, det där var ganska, ja, så där kan också se hur den fungerar, att de går ner i den själva. Det är inte det bästa man kan göra med. Det är typ 30 personer som har gjort det nu, känns det. Nej, men alltså Sampe ska få all armor. Nej. Men jag behöver inte ha all armor. Jag ska på en. Ge mig. Hallå, har vi några traps? Har vi några traps? Men ge honom en trap. Men vi kan bygga launcher trap också. Okej, killar, droppa inte i munnen på varandra, okej? Här, Viking. Här. Ja, vi bygger en launcher trap, vi gör det. Ja, jag har lite launcher block för Hampus nodet. Jaha, men vänta, vi gör den här. Jag klinstar. Här, jag fick det. Något som har klinstar. Jag har en ingång, de bara går in och så bara flyger de upp och där. Ja. Något som har klinstar. Då måste det vara såhär, inga blocks i taket. Nej, vet du vad är det? Jag tänkte bara ha en liten öppning där. Nej, ja, men det får vara, de kan typ inte röra sig när de blir uppskjutna. Så det är bara typ 3x3 eller typ 9x9. Jag hade bara 4 block. Öppning. Sådär. Sampa, jag bannade en snubbe nyss. Oh, nice. Speedax och force field. Vänta, Hampus, gå ner. Ja, men vänta, jag måste bara. Det är vänta, vi måste sätta pressure plates på dem också. Ja, jag vet, jag har pressure plates redo. Boom pow. Du behöver komma hit. Vad ska jag göra? Hallå, ska jag göra? Här, boom pow. Vart då? Vad ska jag göra? Va? Var är jag? Vad gör du för något? Hallå, vart är jag? De är jag är på väg in i huset. Jag är på väg in i huset genom den stora ingången. Tack så mycket. Ta han med fishing rodet. Men vart är jag? Där eller? Stappa här! Var ni passerar här nu? Jag ser här, inte ens. Akta! Akta dig! Har han bytt skin eller? Han är där nere. Men hallå, vi bygger inte så här, det blir svårt. Jag kommer krocka i taket. Stampe, kom! Ja. Vänta. Jag bara så att ingen går ner då. Jag skulle vilja pröva den här trappen, jag har aldrig prövat den. Den är kulig. Stampe, kom till hörnet! Egentligen skulle det vara nice om det var... Gå hörni, inte vi kan ta öppningar så här, då kan han komma in. Samuel, ja. Samuel, kom. Man kan ju åka dit. Vad heter du? Är någon stomper? Någon som är stomper? Andra sidan, andra sidan. Är någon som är stomper? Hallå, vad gör man om man kroppar den här trappen här? Du flyger upp och dör. Ja, tack. Det var stomper. Ja, crazy. Men du dör ju inte om du landar på ett tag. Crazy, är du stomper? Ja. Det ligger mushis där också. Om vi inte är rörs. Hallå, dör jag om vi landar på taket, sa ni det? Ja, kommer dö. Nej, vad håller du på med, Stratos? Men alltså, annars kan de bara hoppa ner från taket. Men vad fan, de kan ju göra det ifall det är 4x4 också, helvete. Ja, men då kommer du landa på blocken. Du är ingen katt, du är en hund, du är motsatt den. Ja, men hundar är bra. Ja, jag lockar hit han nu, jag lockar hit han. Det är taskigt mot dig som har brunnen. Alla tysta, alla tysta. Vem är stomper? Vem är stomper? Vi har en. Ja, Chris är till 99. Ja, men är du kvar? Jag är kvar. Ja, men då kan du komma tillbaka till huset? Han är här bakom. Kvar, ser han har iron armor. Ja, ah, där. Crazy, jag ska bara prova den här trappen på dig. Var är du? Okej, alla snika i så fall. Snika, ta bort, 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 bort. Alla snika. Han kommer! Vem kommer? Bom, vad hände? Här, kolla den där backstabben. Jag tror inte att... Boost! Nice. Jag är framför dig. Är det damage? Okej, det här kommer inte funka. Nej, jag tror det bara går med ett block bara. Åh, vänta! Ja! Bra där, flyg fram. Jag laggar. Men alla kan inte springa efter det. Vad fan är det för 30 VM? kom hit. Vi skiter i honom. Vi går tillbaka, grabbar. Vi går tillbaka. Han kom. Det roliga var att vi hade en lava trap på den här sidan. Och sen så... Kvart! Han kommer inte alls det. Sätt tre stycken block. Tre stycken block. Och jag kanske ska bygga upp dem själv. Ja, du måste bygga ner. Det är jättemånga kvar. Det är jättemånga kvar. Och det är fint redan. Nej, exakt, du måste... 20 spelare kvar. Exakt. Jag sa. Fint också här. Nej, du måste bygga ner block. Och du måste ha tre block. Stampa, du har en svärd. Ja, jag har en svärd. Explosivlåt, du har en svärd. Det är tre.
Hallå, vem är det? Nej, inte så där. Nej. Du måste ha ett par äpplen. Space Ampa har ett iron sword till dig. Alla ska jag makea. Ja, då. Här Ampus här. Vad händer här? Här, vänta nu. Jag kommer exakt. Du är fan helt underminerad. Men jag fattar inte vad du menar. Du är inte sönder den här grejen nu, den här grejen. Okej. Sönder den. Där. Och nu är vi klart. Bygg upp. Vi har en vän med oss här inne. Creeper, honey creeper. Så. Han är efter mig. Jag behöver bröd. Grabbar. Per, kan någon se den pressen? Jag skulle säga, jag skulle dra in den i en trap, men det gick inte så jättebra. Per, vad hände? Nej, vi dog inte. Nej, vad bra, tänkte jag. Han dog. Han var monster. Jag ska kolla vad han säger. Hej, vem är cultivator? Jag. Men, alltså, vi behöver mat här. Kevin Dark Angel i Cultivator. Vem behöver mat? Här har vi. Rest in peace, Sappen PvP. Rest in peace, Dream Monkey. Rest in peace, Iker X8. Iker dog av internetkrasch. Dream Monkey var värsta soldaten. Han tog ju sitt liv för liksom goda grejer. Jag var sån här. Säp, ta dig med fan själv. Det mår hela suicidebomber. Hallå, varför ska vi bara ha en sån där? Hampus kommer. Nej, för annars kommer de flyga åt helvete och inte flyga. Hampus, det är omöjligt att få dem att träffa igen. Men så, hallå, lyssna på mig istället. De kommer flyga åt alla möjliga håll istället för att flyga upp ifall det är ett block. Ifall det inte på. Men Hampus, får jag bara fråga, hur hade du tänkt att jag ska kunna träffa i ett hål sådär? Det måste vara bra. Alltså det är helt. Åh, ja, bra idé. Sätt här också. Sätt här också. Move, Jacke. Nej, men eller va? Move in, Hampus. Okej. Men hörni, vem behöver det här? Vem är kallt? Jag. Viker. Vadå? Vem är som typ har en mikrofon som ekar? Hallå, 23 viken kom så kan vi tracka honom. Jag provar på det nu. Ska jag så här också eller? Ja, en kille dog. Aj. Vem dog? Här, Crazy. Alla aktar. Alla crouchar. Oh, nice. Akta, snika nu. Jag vet, prova igen. Jag tror inte det kommer dö i det här fallet. Det gjorde jag. Det gjorde jag dem honom. Jag tittar. Nej, jag bara. Tänk vad det kommer. Jag trackar Lucke. Alla skiftar nu. Ja, alla skiftar. Jag har tagit ner någon med tracken på ett på alla games. Jo, vi har tagit ner LD. Men LD väl, trappen funkar inte eftersom, vad heter han som Fishman tog i och så själv. Ja, nej det gjorde han. Jag fick ner den, trappen. Hallå. Dreamon kan fan hand. Men han typ gick ut och. Nej, men jag fick tillbaka honom, LD med till, vad heter han? Hallå, Sampe kom tillbaks. Jag går ut på äventyr. Hallå, Kritty, ställ dig på. Hallå, det är fis, grabbar, det är fis. Vi måste ju dra till fisten. Skojar du? Okej, han är närmare än huset nu. Alltså det ser ut som en penis mitt. Nej, vänta, nej grabbar, stanna kvar i huset. Titta, det ser ut som en jävla penis. Och det är en massa launcher här. Hallå, Pretty, kom till launcher-trappen. Michael, what are you doing? Sampe, han är där uppe, kom. Vart då? Han är uppe på berget. Michael, Lulu. Vad är det för berg? Det här berget. Lulu, ja, där ser du hans namn. Okej, vi sticker tillbaka. Please not. Jag skiter i det. Please not, vadå? Kan inte han bara kolla? Jag vill se vad han har för armor. Hey, hallå, om du sätter ut, vad heter det, endermage-portalen, då kan jag... Nej, jag sätter ut den. Då kan jag hoppa alltså, i trappen. Fast jag vågar inte. Vänta, där. Nu kollar han. Han kommer komma och la... Tim. Någon som har mat. De är två stycken, ja, Jag behöver. Tim. Men då drar vi Sampe. Tim. Vänta, vi ser dem. Kan jag kasta lite mat här? Tim, kom till huset. De har ingenting. De har ingen armor eller något. De bygger något där uppe. Nej, ja. Bygger ett hus ser det ut. Bygger de ett hus? Hej, hopp. Husarna. Hej, hopp. Alla in. Kom upp. Är Tim här? Nej, jag blir jagad. Jag vet inte vad ni gör. Ja, jag har det på kvassen. Fett pigg. Här vet du, har du fråga? Nej, vi går tillbaka till vår trap. Jag är inte så säker. Okej, det var du. Fy fan, vad var det här för trap? Okej. Okay. Det är säkert min trap, Samuel. Det är säkert min trap. Tyck inte på den. Nej, det är en annan folder med trap. Jacke laggade efter. User was moved out of your channel. Vilka coach är ni på snabbt? Min Fishman-trap har inte blivit rörd, typ.
Nej, jag, det var den jag försökte få ner på. 200 minus 150. Någon andra kill nu. Fick XP! Jag kan hoppa över med Men i alla fall, det är så här vi kommer försöka få killsen. Vi ska försöka få feast vinnarna också, så... Ja, det är nice. Nu börjar likna ett fort, grabbar. Alltså, vi har försökt att spela in typ så här, tre såna HGs nu. En igår och typ... Nej, eller... Två idag, så är det där andra idag. En igår och två idag. Är det? Alltså, nej, så har vi. Jo. Det är en idag bara. Samuel. Ja, det är en idag. Ja, ja, men med det här är andra. Ja. Ja, i alla fall. Då vi, båda gångerna har vi gjort så här. Och det slutar med att det inte kommit någon, för vi har byggt så långt bort. Men... Ja, nu har jag i alla fall fått... Hallå. Exploit. Du ska hoppa ner han och Misha, okej? Jag Misha han upp. Jag har fel i passo på min kompass. Alltså... Nej, jag vågar inte som... Alltså, vet du vad? Vi borde... Misha. Hallå, vet du vad vi borde göra? Vi borde göra en folder med köp nu. Men, ja. Hey, Chris. Kom här. Hallå, jag börjar gräva lite här på den, så ni kan... Tim. Jag kan gå ner och... Alltså, Niklas går runt här och bygger torn. Fy fan, söt. Här, hoppa ner här och börja... Tim, kom. Bara gräva. Har du tillräckligt... Har du din pickaxe eller? Ja. Vart är Majen? Vart är Majen? Ja, det är bra. Här. Sätt ut block... Sätt ut mig i portalen här. Wow, shit! Ja, det är lite halvläskigt att du har en gång bara öppen så någon kan komma in. Sätt ut portalen. Eller, jag har inte. Vänta. Men det är crazy att det är luft. Försök att sätta boxar. Ja, precis. Alla crouchar, alla crouchar. Hej, hoppa. Alltså, hoppa på launchertrappen. Hoppa på launchertrappen. Hopp, vänta. En viking okay. Gå under denna. Nej. Chris, du skulle gått under denna, okej? Okay? Vänta. Nu med jag. Oh, skill som han har. Sen. Det är jättenära. Chris, du tog ingen damage va? Hörrni, stå på rädda, det är en jättenära. Va? Du tog ingen damage va, Tim? Full iron kommer! Nej! Full iron! Här, jag tänker för, jag tänker för. F1. Hallå, Sabbe! Åh, tack. F1. Vad gör du? Full iron. Här, akta trollet! Trollet, kom! Pusha in mig! Ah! Nu kommer ner i den här pyramiden! Var vart är han då? Vart är... Jag ser han inte! Kan där. Du pusha upp ja, jag ser honom! Jag ser honom! Sampe, pusha upp honom! Jag ser honom inte, vart är han? Han är inte här! Kevin Darken, fortsätt på den där! Fortsätt på den där! Okej. Okay. Jag får bara, om jag ser att ni ska skifta, då får ni skifta ett där är han, grabbar! Där är han! Vilken trap ska vi dra ner i? Här, Hampus! Vi drar ner honom i djävulemesh-trappen är närmast, så... Ja, men han är stump, han kan ta ramkolda. Jag har stompen lite grann. Demon trap. Ja, demon trap. Men hörni, kom in igen. Jag bara mat, vad är det? Nej. Jo, han är där. Okej, vad beredd på att fisha mig? Vänta, jag är lockbete. Nej, kom in igen. Nej, fisha inte in mig. Men där dog han där. Vänta igen. Här, kom tillbaka, kom. Nej, men locka hit han, det är bra, Ta bort den här. Vad är det här för något? Vilket du är utspelad. Vad är det här för klump? Du är ett stort fel i passo! Fan skön! Vilket är så att det vad är det för klump? Alla skiftar nu, Nej, Samuel, ska vi köra lite teamwork? Tok, grafisör! Sätt ut stegar! Kom igen, jag ska komma in! Åh, helvete har vi sugat snoppen, det ser man på en gång! Ja, men jag vill komma upp här då! Här, vänta! Jag ska inte komma upp! Grabbi, jag har den! Samuel! Ja, jag är med redo. Men där tysta sluta skrika. Hjälp mig Samuel. Vänta, okej, okay. Kan någon matcha upp Kevin Darken? Vänta, vilken nivå är det på? Spring Hampus. Vänta, jag kommer. Jag vågar inte komma hit. Gräv ner till 30. 30. Okej, okay, det är 9 block. Ja, gör det. Men då kommer han. Samuel, fiskar in mig, är du snäll? Me too. Han kommer, han jagar mig. Ja, han jagar mig! Alla behöver inte stå. Hallå, match upp Kevin Darkendel. Kan någon match upp? Sampe! Han springer. Åh, jag pillar ner! Majen ramlar ner. Vart? Kul. Här är. Majen? Va? Du skulle ha gjort MLG Mage. Han laddade bara ramlar ner. Vart är Majen? Han är här. Fiskwinner! Fiskwinner här. Vart? Fiskar in oss. Sampe, fisha in mig. Hur är det att Feast vinner här? Niklas, jag som är här! Han fightar! Men, åh, hugg inte sönder! Sampe! Ta dem! Vem är det som är utanför? Jag vet inte, jag tror det är jag! Okej, okay, hörni, men sluta ta sönder! Sluta ta sönder! Alltså, sluta ta sönder, helt ärligt! Viking, sätter bak! Han tar sig upp! Ta, kom igen! Hampus! Åh!
Försök att få han! Försök att få han! Jag går upp här. Demon man trap! Ja, stål han Hampus, stål han! Kom igen då! Yes! Bra grabbar! Bra! Hey, hörni, vi två fundera här kvar här ute också. Hörni, upp igen, upp igen. Var är de? Var är de? Jag ser dem. Vi kan fixa demon trappen. Jag vill också. Fixa demon man trappen, fixa demon man trappen. Men har du en kille nere ju? Flytta dig. Hallå, 22 king. Ta full dian, ta full dian. Shit! Ah, kom igen, det pölla in, han kom igen, det pölla in, grabbar. Grabbar, akta, akta. Ah, akta, akta! Jag har honom på fiske, jag har honom på fiske! Kör! Nej! Kom igen. Jag har den inte. Här Sampe, kör! Yes! Bra! Du fick ner. Jag har honom på fiske, Nej, det har du inte! Jag vill hjälp! Är det dogs med oss? Det är dogs! Han är inte med oss. Han dödar dig. Vänta. Stå ut! Jag har på fiske! Så, kör! Åh! Oh, bra där! Snika! Yes. Vi fick han! Oh my god! Snyggt grabbar! Bra! Jag är på väg. Härligt lira! Vi får, alltså, fan mycket kills! Det här är asbra! Synd att du dog, Hampus. Jag drog av den där kursen! Här, vänta! Kom tillbaka med en! Fixa demo med trappen! Jag har det! Vart är den? Jaha, där. Vad är det här för jävla skit? Det var en snabb sak. Det är nice, det är bra där. Det var en snabb jäkla sak. Det här är, alltså det går fett bra ju. Alltså jag tar bort de där, Vi har fått typ såhär 7 stycken, alltså fin noobs. Tror du den kommer upp om du vinner? Ja, det här är fett bra ju. Alltså nice. det är så här är roligt när man kör en trappen. Nu, ta honom. Alltså han höll in enderpearl, det såg jag. Jag vet inte när det är. Vänta, så här gör vi. Hallå, okej, vänta. Ingen typ med nära. Akta här. Han är rädd. Han springer ifrån mig. Hallå, Jacke. Hallå, tänk nu på att det är åker. Jaha, han är trollet med oss. Oh shit. Trollet, kan jag få lite armor? Eller? Alltså, vi skulle kunna pp ut dem, men det är... Vänta. Det är en kvar. Det är bara han. Är det bara en kvar? Vi får dem i trappen. Det är... Jag har 4 subs, men jag kan inte... Jag får en svärd. Bara han full diamond? Jag ska fighta dem typ. Nej, vi ska inte fightas mot honom. Inte fightas, vi ska få dem i trappen. Sampe, hur mycket subs har du? Jag har typ 2 hotbars, kanske 1,5. Är det någon som har mer? Sampe, ta bort blocken till trappen, för det är bara onödigt. Kom då! Vart är han? Nej, det är inte. Alltså han är fett fel, han håller i TNT. Vänta, team. Men det går på honom. Vänta. Jag tror verkligen att vi teamar med mig. Du skriver till chatten. Ja, jag vet. Akta Kevin, du står på en sponge. Åh! Här, vi går, nu lockar vi hit han bara. Alltså kolla, ska strafa ut skiten. Strafa ut skiten. Jag ska strafa skiten. Det är bra. Gör det. Nej, vi går tillbaka. Vi ska få med trappen, det är coolt. Jacke packe. Det ska sista killen med trappen, det är nice. Is one hit. Då måste vi bara... Gillar den där killen någon anledning? Jag tycker Dream Monkey var bäst att liksom... Offra sig för laget liksom. Ja, det är bra där. Lämna en like. Vad gör det ju för fan jag med? Ja, Hampus gjorde det också. Det var lite läskigt, jag fick lite panik när de var där inne här i huset, men... Han sprang in, han sket i mig, och då tänkte jag såhär, jag tar bara ut honom. Han är blocks. Ni kanske menar ett annat... Alltså, vi har tappat 6 spelare. Det är typ hälften. Hälften. Det var det jag sa i början av ljudet. Vi kommer säkert tappa skitmånga, vi kommer säkert 3 personer. Men vi fick ju mer kills nu när vi byggde lite närmare, alltså... Jackepacken lägger sönder. Du glömde en screenshot nu, va? Men jag kan ta en från förra gameplay. Det här är det official Sampe V2 Humper Trap. Ja, jag tog ett, ja, vi byggde ungefär likadan förra gameplay. Jag kommer ta den som thumbnail på själva videon. Sampe, kan vi köra en till sen? Fish. Ja, visst, det kan vi göra. Du borde klippa in mitt skin också, Samuel, för jag är så swaggy. Men du var med då? Nej, jag var bara i Teamspeak. Jag var först. Fast man, som alla typ Iron Armor som har sort, typ inte de ändå. Nej, jag är så skojig, du behöver inte klippa in mig. Nej. Vänta, regnar det? Varför regnar det för?
Jag ska se på det. Regn förstör allt. Regn förstör Minecraft. Oj. Det där är Jackie-packe. Det där är någon med 300 ping. Jävlar! Jag är sur på han med 300 ping. Jag mutar. Ping, ping. 300 ping är det. Ping, ping. Det låter ganska jobbigt. Vänta, hur sätter man på typ så här så att regn låter? Det är på music, weather, står det. Nej, det är på music, tror jag. Och så är det weather. Nej, men det är på typ quality. Jag sänkte av det. Nej, alltså... Han kommer, grabbisar! Vart? Han är typ på samma ställe, men han vågar... Han bara springer iväg. Han springer bara iväg. Ja. Alltså, han är... Kräpper. Han är nubb, grabbar. Han är nubb. He's a flag ass. Vem är det som ekar? Hallå, vad händer om man hoppar på en sponge? Där är två sponge. Vad drar man då? Om du inte... Nej, han andra flög jättelångt bort. Alltså om du undrar hur man... Alltså kolla, vi har fått folk. Vi har dödat folk med typ alla traps. Ja, eller inte få där med trappen. För den här killen landade där. Det är någon som har byggt upp sig i den här. Ja, men det var typ Kevin Dark en del. Så då landade den där killen där. Nej, det var Mink. Okej. Det var jag. Jag kan hugga ner den. Ja, gör det. Den känns lite osäker ändå. Vem är som bygger där över? Jag bygger någon stomping då bara. Alltså jag vill att han ska komma hit. Han har en yxa. Oh shit! Oh my god! Oh, ett HP! Vad var det som springde där borta? Jag är en creeper. Jag hade ett HP. Alltså vad ska vi göra för något? Han kommer ju typ aldrig komma till oss. Vänta, hur sätter man på ljud på regn? Det är väl video settings? Nej, det är music. Det är music. Ja, men jag stängde av det igår. Så, weather alltså, ambition. Options, music and sounds of weather. Så, men... Weather. Nej, men det är inte det, för jag stängde av själva rain på typ så här details eller någonting igår. Ja, men det var bara om det regnar eller inte. Om du vill ha ljudet borta, då måste du gå in på music. Nej, men alltså ljudet försvann också då när jag gjorde så, jag lovar. Ja, men då vet jag inte vad det är. Det var typ, inte quality, kanske deep animation. Oh my god, han är här! Det är details, sen står det rain slash snow där. Han är här. Han är där borta och dödar typ en enda. Fight honom. Det låter fortfarande inte. Var är han? Ja. Åh, Sampe. Sampe, kolla här nu. Bakom dig. Vänta lite. Ja, det var... Mimk! Kan du matcha upp mig? Ja, jag vet inte, det får vara... Det känns ganska tyst när det inte regnar så har man... Jag vill ha lite ljud. Gravarna är klara. Matcha upp mig, grabbar! Hallå, var är han någonstans? Det här nere. Vart är den där killen? Ja, tack. Ja. Han är här borta, eller här. Jag går och lockar honom igen. Nu ska vi se. Alltså Niklas, vad gör han lite jäkla power där uppe? Jackie-packe. Jag vill ha med dig. Alltså vart är jag fegisen? Va? Han dog? Han dog! What the fuck? Okej, GG grabbar. Eller gjorde vi? Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, bra grabbar, vi vann. Good game, grabbar. Okej, vad ska vi göra? Vad ska vi göra för att den ska vinna? Vänta, kan jag få dra ner någon i Demon Trappen? Nej, jag använder Launch Trappen, den är mycket coolare. Ja, Launch Trappen, zooma in bara. Ja, men vänta, vi kan säga så här. Jag vet, alla hoppar på den förutom Samuel på tre. Och så får vi se vem som kommer tvåa. Ja, men kom igen. Ja, vi provar det, kom igen, vi gör det. Kom igen, Samuel räcker ju så. Det är inte lika roligt om inte han. Ja, men i alla fall, glöm inte att ni kan typ också kommentera om ni vill vara med. Så kan ni kommentera ett Minecraft-namn, typ vilka kits ni har. Även kan ni kommentera typ om ni har kollat hela videon, så kan ni kommentera att du har sett hela videon hit, för det har gått ganska lång tid, så det är coolt att se. Skriv hashtag sot då. Nej. Eller vilken trap som var eller, bäst. Skriv vilken trap ni tycker var bäst. Så, antingen Demoman. Om ni tycker att den här var bäst så tycker ni Demoman. Om ni tycker Launcher så skriver ni bara Launcher Trap. Där Demoman Trap, Launcher Trap. Och här är Folder med Trap. Ni kan välja vilken ni själv. Om ni har kollat hela videon, kommentera då vilken trap ni tycker såg bäst ut. Ska vi bara
Okej, vänta. Kan någon döda alla mobs? Kan vi döda alla mobs? Nu är det självmord. Nej, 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 nej. Va? Ja, just det. Jag var stomper. Hörni, kör så här. Jag tycker det är... Vänta. Ja, men... ja, vi kommer för- köra fler hugga med subs, så... Vänta. Sampa, akta bakom dig. Bra. Nej, vänta. Spräng... Nej, den får inte sprängas. Den får inte sprängas. Det där var inte. Här, vänta, vänta. Vänta. Jag får dra ner. Jag drar ner dig på den här. Oh! Hej Kevin! Oh, vad gör ni? Va? Ofta, hur kan du överleva? Vet inte! Yeah! Vad söt han är. Han har nofall! Nofall hack, va? På jag min nodus. Jag vet inte om han ramlade av håll där. Just det, jag är mod förresten på MCP. Nej, jag ska. Du vet när jag dog där i början, jag applyade på mod. Det blev mod på en kvart och så har jag späckat hela gamet nu. Okej, men hur ska vi göra det, grabbar? Sampe, jag tycker Sampe får gå in den i alla fall, för liksom det är mer nice att avsluta som högst uppe där på den där grejen och... Men det är jättemånga kvar, vart gömmer sig alla? Men, där alltså, uppe. Fan. Där uppe är de. Va, varför? Ett jävla skelett, jag ska... Ska du dö? Erdosare. Ej. Sådär. Nu måste han lägga in sån här där, ljud. Va? Skriv att det är slut, det är väl nytt. Måste döda bara jackepacken. Varför ska jag lägga in pipljud? Men du vill inte höra vad han sa. Nej. Oj, skit. Trollet, jag drar ner dig i trappen. Det är trollet. Fast jag har ju Phantom, så att... What the fuck? Oh, shit. Ja. Ja, vi drar ner dig i trappen ändå. Nej! Vänta, vänta. Jag, kan inte jag få pröva det på någon? Gängkillar. Vi dör, vet du, det är Acke. Pröva. Nej. Men, vänta, kan jag få dra ner någon? Men hörni, spring inte iväg. Nej, men killar, kom igen. Hallå, kom tillbaka. Det tar för lång tid här. Annars så slutar vi spela in nu. Nej, det gör vi inte. Nej. Ha, men hallå, kom tillbaka. Allvar. Men de är uppe i taget och fegar. Ja, men du har mest armor. Ja, men skifta, jag kommer ju stompa i hans. Jag skiftar. Ja, men alltså den där, skiftar, den där trappen är ändå trasig. Någon förstörde den typ. Nej, men det var creepen. Ja, okej. Okay. Gör den ner. Ja, skifta. Men det, är en, det var bara sponge. Du kommer inte ta... Jo, gjorde du. Oj. Vänta, nej, kan inte ditt stoppa ner här samtidigt så får vi se vem som överlever. Okay. Vi provar det. Ingen kommer ju överleva. Ike är där nu. Vänta, what the fuck. Vänta, är alla beredda på att hoppa ner samtidigt? Nej. Vem var det där? Men Acke Packe, kom tillbaka. Men Jakob dog. Gjorde han? Ja. Vänta, Jakob Packe. Vänta, nej vänta, trollet menar jag. Kom tillbaka. Nej. Kom, jo men gör det. Jag är här. Ja, Kenten, är inte han med i 10? Kan inte ni testa, jo det. Jag är med. Kan inte ni testa hoppa ner samtidigt så kan vi se, vänta. Det har gått 41 minuter så... Kan man dra in... Alla får göra det. Ja, alla gör det då. Alla gör det. Jag spektatar så ser. Men var det 23 viking då? Men... Fuck you! What? Jävlar! Vad händer? Shit. Det är chipslok. Vem är som tar upp sig? Hallå, ska jag dö? Ska jag dra ner dig? Ah, jag tänkte ju hoppa ner själv, men ja. Självmord? Nej. Men vänta, nej utan, vänta. Vänta, vi gör så här. Nej grabbar, jag kom på bästa, Eller nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag, kom. Ställ er. Ni ställer er så här. Vi säger på... På det här, i det här blocket ställer sig alla. Sen tar jag sönder blocket under. Och så kommer det landa ner. Och sen den som dör men då, får den. Men då får du stå så här och slå sönder. Ja, jag vet. Och den som men dör... Men han är stomper. Ja, men då får han dö innan då. Hugg med handen. Wake up. Döda Crazy, han är stomper. Nej. Ja, men Crazy... Jag kommer dö efter det. Nej, men det... Nej, men jag dödar dig. Okej, vänta. Döda mig. Döda. Supa inte eller något. Okej, så. Ja, ställ er i hålet så får vi se vem som dör först. Vadå? Va? Alltså, jag kommer ta sönder ett block. Ställ er i hålet. Och den kommer ta sönder ett block under. Och då kommer ni båda landa ner. Den som dör av första fåldamers liksom... Niklas. Den får en kaka. Okej, är ni beredda då? Nej, men vi kör. Vi kör ändå. Okej, G-grabbar. Får man använda Phantom? Nej. Ja. Men hallå, ställ er där.
Det är ju inget. Ja. Gegrabbar, tack för att ni var med. Varsågod. Vem då först? Men egentligen är det vi som ska ta med. Du, du tog Phantom, eller? Nej, jag är inte Phantom. Hur överlevde du? Jag satt ut ett block att ett halvt HP. Är det helt seriöst? En block? Hur ser jag till landet? Alltså, what the fuck? Visst. What the fuck? Hur kunde du klara det där? Jag vet inte. En medie block. Ner. Nu dör han. Boom. Oh shit. Okej, okay, men ja, tack för att ni kollade hela vägen hit. Så ja, vi ses i nästa video helt enkelt. Så hejdå. Hejdå. Tack för att alla var med. Hejdå. Så hejdå.